Ingen som har följt på släppet av de här diplomatdokumenten och dessutom lite personliga förväxlingar kring Julian Assange. Tänkte att vi ska inte gå in för noga på det, därför att om ni inte kan det så kan ni hitta information om det väldigt lätt, till exempel på nätet. Nej, men det har ändå ässade till sig, tyckte jag, väldigt mycket när från alltså USA:s officiellt håll så började komma påtryckningar på framförallt finansinstitut av olika slag, olika kredittransfereringsföretag att inte stödja WikiLeaks, att inte förmedla deras betalning, frysa deras konton och sånt där. Hur kan man försvara sig mot det där, och är det, hur kommer man runt? Kan det skada så pass mycket? För att det finns då debattörer som har sagt att jaha, men WikiLeaks kommer leda till en större slutenhet. Själv har jag inte riktigt förstått hur de resonerar då, men att det naturligtvis kommer ju då myndigheter och andra försöka se över sin säkerhet. Det har de väl gjort hittills också. Men den här den maktens motreaktion, hur farlig är den? Ja, jag... Ur ett hackerperspektiv, jag vet inte om jag kan hacka min mick, så är det liksom helt obegripligt det här, att den här kommer leda till en motreaktion och det kommer leda till större slutenhet. Om man resonerar som en hacker gör, så är det snarare liksom en god gärning att avslöja hur osäkert ett system var. Men om det nu är så att USA i situationer där det bränner till har den här potentiella makten över kreditinstitut och det finansiella systemet, så är det lika bra att det avslöjas, så att vi inte liksom går i god tro och litar på att bankerna behandlar alla lika. Nu finns det ju svart på vitt att Ku Klux Klan får ha bankkonto och Visa-konto, men WikiLeaks får inte ha det. Det är väl väldigt bra att det är klarlagt, och i och med att det är det så finns det ganska många som kanske får skäl att börja tänka på, men hur kan vi bygga upp mer resilienta system? Alltså mer system som kan stå emot den typen av attacker. Bland annat för att överföra pengar, data och vad det nu kan vara. Mm. Jag tänkte, det finns ju en annan inspirationskälla antagligen, som också har varit hårt åtsatt och fått det svårare, nämligen hur det vetenskapliga samfundet brukade fungera mera förut, nämligen att man har en open source-kultur, nämligen att man gör sin forskning och sen så går man ut med den, och den är öppen för alla, och då framförallt är ju andra forskare som är intresserade att ta tag i och upprepa experimenten eller vidareutveckla dem, och det påminner ju ganska mycket om till exempel Linux-kod eller sånt. Men dessa har ju fått det svårare de senaste istället. Jag menar, internet borde ju kunna vara optimalt för att vidarebefordra en sån god utveckling, att liksom en forskare i Japan får hjälp av forskare i Sverige, USA, Kenya, vad du vill. Men istället så har företag, eftersom mer och mer ägs av den här forskningen, så kan man inte använda sig av den här metoden längre, därför att forskning är ägd och copyrightad. Och det känns som att det är en strid som böljar fram och tillbaks på fler nivåer än journalistikens. Det är också vetenskapen och teknologisk utveckling. Och jag tänkte prata om det här att när man då ger sig in med stora fasta medier och blir handelsvara, då börjar saker och information bli ägd. Och vad är utvecklingen på sistone för motreaktion mot det här? För att WikiLeaks har ju skakats av splittring. Jag tänkte